Idag ska vi prata om skillnaden smör mot margarin som har blivit ett lite favoritämne, favorithatområde nästan. Jag har pratat om det flera gånger på Instagram och jag blev så provocerad när jag såg ett inlägg på Nyhetsmorgon där det kom en dietist från Hjärt-Lungfonden som stod och sa att margarin är alltid bättre än smör och smör är i princip livsfarligt. Det provocerade även Jenny Strömstedt, programledare där på Nyhetsmorgon. Och jag kände bara att jag får ta mitt perspektiv på det här. Och jag kör ett produktperspektiv som jag tycker är ganska spännande. Om man börjar med smöret då. Vad är smör? Jo, det är ju egentligen grädde som man vispar väldigt hårt. Och sen kommer in lite mjölksyra bakterier och man har salt och så blir det smör. Väldigt enkelt och klart. Margarin å andra sidan, om du får den här besällen klä skott för margarin. Det är en produkt som inte går att göra hemma i köket, inte på en long shot. Utan det här är något som krävs avancerad teknik för att kunna åstadkomma. Historien för margarin är ungefär 150 år gammal. Det var Napoleon som begärde att man skulle ta fram någonting riktigt billigt till hans soldater istället för smör, för det var för dyrt. Och då lyckades man skapa grunden till det som då blev margarin och som idag har utvecklats mycket mer. Och hade det varit så att det bara var lite växtbaserade oljor och vatten och salt och såna här saker, lite mjölk i, ja men då kanske det hade varit okej. Okay. Men det är inte så det går till. Det här är inte en naturlig produkt och det är det som jag försöker tydliggöra. Så hur gör man då? Jo, man tar och pressar ut oljan ur råvaran och det kan vara raps eller det kan vara palm och så vidare. Så har man en växtbaserad olja. Den här måste renas och det gör man med fosforsyra och lut. Sen måste den blekas, vilket man gör med blekjord. Och man måste deodorisera den, det vill säga att man får bort lukten och smaken. Och då tillsätter man vattenånga som är över 200 grader varm. När man gör sånt här, när man värmer upp fetter väldigt högt, då händer det saker. Och i det här fallet så bildas någonting som kallas för glycidylfettsyraestrar och även monoklorpropandiol. Och glycidylfettsyraestrar är svåra ord här. När de kommer ner i magen då bildas glycidol och där glycidolet är både cancerogent och hormonstörande. Jättehärligt. Och monoklorpropandiolen, den är troligtvis cancerogen. Okej, okay. så de här sakerna får vi i oss. Det är inte några jättestora mängder. Dessutom händer då en annan sak att man måste då härda det här fettet. Och det gör man i en omästringsapparat kan man säga, eller procedur. Och där flyttar man alltså lite på positionerna på fettsyramolekylerna för att de ska bli mer stabila och hårdare så att det liknar smör. Det här vet man inte vad det har för effekt på hälsan, men en sak är klar, det är att kroppen känner absolut inte till den här formen av fett, för det finns inte i naturen. Och om man läser på Livsmedelsverkets sida så skriver de också så här att när det gäller glycidol och monoklorpropandiol så är det så att det finns ingen omedelbar hälsofara, men på lång sikt är de här ämnena oacceptabla att ha i mat för att de är så pass farliga. Och det är till och med så att det finns ett gränsvärde för det här med glycidol. Och det är väldigt lågt. Men de säger också att ingen mängd anses riskfri. Så det går inte att fastställa ett tolerabelt dagligt intag. Det här vill jag bara säga. Okej, okay. Är det så då att käkar jag margarin varje dag, kommer jag falla ner och dö i cancer? Nej, det kommer du inte. Äter jag smör? Kommer jag få en stroke och dö? Nej, det kommer du inte. Men jag tycker att det kan vara bra att veta att det här är inte en naturlig produkt. Det är långt ifrån någonting som du kan vara säker på att du vet vad det gör med din hälsa. Och jag tycker det är skandal att Livsmedelsverket kan sätta på ett sånt här nyckelhålsmärke och rekommendera det här. Man borde ha en varningstecken och tala om att vad det här är för någonting. Och sen är det upp till dig, kära konsument, att välja. Man borde också tala om att det finns ämnen som är hormonstörande och cancerogena. Troligtvis cancerogena i alla fall. Det var allt från mig idag. Jag hoppas du gillar det här. Och gillar du det jag gör så prenumerera på den här lilla nystartade YouTube-kanalen. Det kommer att komma många fler inlägg. Ett i veckan siktar jag på. Vi får se vad det blir. Lite beroende på hur många som gillar. Så prenumerera så kör vi. Ha det bra. Ciao.